Hejsan gott folk. Har ni det bra där ute? Hoppas jag. Idag har vi torsdagen den 18/8/2022. Kan SD bli ett återvandringsparti? Det här är skrivet den 18 augusti. Vavra sök. Det märks att Alternativ för Sverige haft en effekt på svensk politik. Inför valet har Sverigedemokraterna tydligen bytt fot och insett att det måste tuffa till sig om det inte ska börja minska. Detta har i sin tur satt press på de borgerliga partierna. Och nu har även Socialdemokraterna följt efter. Hela det politiska spektrat har förskjutits i AFS riktning. Ja, man kan väl säga som så att det är en himla tur att AFS finns då. Så att de påverkar politiken för övrigt, trots att de inte ens sitter i riksdagen. Jag är bara heja AFS i den här situationen, menar jag. Det behövs en riktigt rejäl knäpp på näsan till de där etablerade partierna som inte lyssnat och inte lyssnar på vad folket säger. När 20% ungefär har negligerats som har röstat på SD och inte de andra partierna, de har inte brytt sig inte ett endaste dugg. Jag vet inte hur de tänker, men den här debatterna som har varit nu och den som de hade på Aftonbladet, det var det sämsta tänkbara. Hur han betedde sig, den här satans jävla Aschberg. Som jag måste svära, för jag är så förbannad på den här. Det är en avskyvärd individ. Och han hade inte vett att be Åkesson om ursäkt ens en gång. Inte Ebba Busch Thor heller för den delen. Nej då. Denna avskyvärda individ. Han ska vara glad att de får tidningsstöd det här Aftonbladet. Hur i fridens namn kan man bära sig åt så i en partiledardebatt? Skäms på det, Aschberg. Du var vedervärdig. Fruktansvärt. Och det där du tog upp som Åkesson hade skrivit. Så du tog ju upp fel datum också, din förbannade stolde. Du lever i en skyddad verkstad. Därför tror du att du kan göra som du vill. Men jag bara säger det, Aschberg. Tänk dig noga för. Försök att hålla ditt liv kärt. Det är viktigt. Tänk dig noga för. Ställ inte till med några jävla dumheter. För du betyder det som usling. Att om någon kan betala en sån som dig, det är mig en gåta. Den debatten ger jag inte mycket för. De ska vara himla glada att inte Alternativ för Sverige var med där. Då hade det blivit annorlunda debatt. Allting är tydligen uppgjort ifrån början. Så är det bara. Men det är bra att AFS påverkar de andra. Trots att, som jag sa tidigare, att de inte sitter i riksdagen. Men jag hoppas verkligen att de kommer in där. Och det är snarast, för de behövs där, de också. Sen kan de byta ut de andra partierna.
Då menar jag Socialdemokraterna, Centern, Folkpartiet, Vänsterpartiet och Centerpartiet. Bort med dem. Och som hon betedde sig, den här centerpartisten. Fy fasken, vilken vedervärdig häxa hon är. Vem fasken, vilken värld lever hon i? Jag tycker hon skulle tvingas att bo i det vi kallar för ytterområdena. Där skulle hon tvingas att bo. För hon vill ju ha in folk hur mycket som helst i Sverige. Den vedervärdiga centerpartisten. Hon är fruktansvärd. Ja. Men det är bra att Alternativ för Sverige visar vad skåpet ska stå. Och att de andra partierna tar efter. Tydligen. Så kommer vi till en annan tragisk nyhet. Ett helt annat ämne. 4 eritreaner misstänkt för gruppvåldtäkt. Och det här är 17 augusti. Carl Björkman från Nya Tider. Väldigt bra, skriver han här. Inrikes. Efter att en kvinna utsatts för en gruppvåldtäkt av 4 män valde TT att skriva att det var hemmahörande i Sandviken, Huddinge, Motala respektive Vallentuna. Däremot valde man att utlämna att samtliga av de misstänkta männen kommer från Eritrea och behöver tolk. Ja, då kommer ju de sanningen närmare. Jag har alltid frågat mig, varför ska de undanhålla gärningsmännen när de kommer från ett annat land? Det är mig gåta. Sån journalistik ger jag inte 5 öre för. Det är bedrövligt att SVT inte någonsin, någon gång kan hålla sig till sanningen. Det är en bedrövelse. Det där SVT, bojkotta det så mycket ni kan, för det är helt igenom ruttet. Och varför vi ska bli tvångsbetalat i den här smörjan, det är mig en gåta. Finns det inte något enda sätt att protestera mot detta? Det måste ju finnas. Bojkotta SVT så mycket ni någonsin kan. Det är de som är där, de håller alla bakom ryggen. Det är bara så. Visserligen så måste man väl se på den här pseudo-slutdebatten som kommer i hösten när valet sätts igång på riktigt. Då kommer det ju en slutdebatt innan valet. Och det kommer ju också vara en bedrövelse. Jag tycker så här. Att det här med de här små partierna, de borde också få en chans att ha en liten debatt innan valet. Om vi ska nu ha någon yttrandefrihet och demokrati. Jag vet att jag kommer ifrån ämnet om den här våldtäkten. Men jag var tvungen att säga detta. Också. Men den här våldtäkten. Det är också en fruktansvärd beteende. Hur kan de här eritreanerna bete sig så här
mot kvinnorna här i Sverige. Det var ju bra att det kom fram i alla fall. Vilket som helst. Det måste, sanningen kommer fram till slut. Det måste fram. Det är helt absolut nödvändigt. Sluta och gör bort er på SVT. Om ni ska ha några som tittar på er fortsättningsvis. Jag bara uppmanar er. För det kommer nya nyhetskanaler och det finns redan nya nyhetskanaler som talar med sanning. De hade nog tagit upp det här på ett annat sätt. Som Nya Tider till exempel gjorde. Och svebtv.se. Och så har det kommit ytterligare nyhetskanaler som är väldigt bra. Titta på dem istället. Och bilda er en egen uppfattning. Ja, jag hade väldigt strul med inspelningen från igår. Och det var inte mitt fel. Det var StreamYard som det krånglade med. Tekniken som vanligt. Men jag gjorde en test nu innan jag spelade in det här. Så vi får väl hoppas att det blir bättre denna gången. Jag får väl fortsätta med att göra tester vid varje inspelning härdan efter. Okej. Tack för att ni tittar. Prenumerera, det är gratis och tryck på klockan så får ni nya anvisningar. Jag kommer att berätta en hel del andra saker framöver. Hej då!